Hej och välkomna till avsnitt 209. Idag tittar vi lite vidare. Jag berättade att nu har jag börjat gå igenom alla papper från början igen. För nu när jag vet att det enbart handlar om en psykologisk operation, alltså en konspiration, ett påhitt, så kan man också förstå hur det här är uppbyggt. Vi tittar på det här lilla informationsbladet är beviset då för att min pappa omkom. Det är ju som ett skämt hela skiten. Och det här är då ansvarig utgivare, den största mörkläggaren av dem alla. Min pappas kollega Johan Fransson på Sjöfartsverket, tillika Försvarsmakten. Och Kaj Järnér som har skrivit under den här lilla berättelsen då, tillika även han då, Försvarsmakten och Sjöfartsverket. Så idag förstår jag ju hur underrättelseverksamhet, underrättelsetjänst och säkerhetstjänst styr. Alltså det är de som är staten i staten. Och det är många av dem då som är just generaldirektörer. Och det som är intressant här då är det här som står längst ner i den här lilla berättelsen. Vårt deltagande i anhöriga sorg är omöjligt att klä i ord. Det är också sannolikt att vi har egna anställda med anhöriga bland de omkomna. Och då vill jag säga, ja, det var ju sannolikt eftersom de hade min pappas personnummer och namn med i den här psykologiska operationen. Men det är helt osannolikt i och med att min pappas kropp befann sig på Grekland. Så sannolikheten att min pappas personnummer och namn är med i den här psykologiska operationen, den är ju jättestor. Men osannolikt är att hans kropp, alltså att min pappa, min biologiska pappa, människan pappa, han var ju inte med på färjan. Och färjan, om den är en psykologisk operation, så var ju ingen med på färjan. Man kan också tänka så här att handlar det om en psykologisk operation, det vill säga en påhittad konspiration, så går ju inte den att döma i domstol, för då har ju ingenting hänt. Och det här dömdes inte heller i domstol, för det fanns ju inga målsägande. Det fanns ju inget att döma i domstolen eftersom det bara är en teater. Man kan ju inte polisanmäla och döma teater. Det är ju bara på låtsas. Men jag polisanmälde och stämde staten för mörkläggningen av den här påhittade teatern. Den här påhittade konspirationen, den här psykologiska operationen. För man kan ju inte mörklägga någonting som aldrig har hänt och låtsas att det har hänt. Man kan inte låtsas att en teater är på riktigt eftersom det bara är en teater. Och då kan man ju inte mörklägga skådespeleriet i 30 år och låtsas att det var på riktigt. Och då vill jag säga återigen att när det handlar om psykologiska operationer, alltså konspirationer, så är det så här svårt att förstå. För det är själva poängen med psykologiska operationer. Man ska inte förstå dem. Förstår man dem så funkar de ju inte. Det går ju inte att lura psyket hur lätt som helst. Alltså man måste ju lura psyket med illusioner. Att man tror att någonting har hänt, men egentligen är det bara ett påhitt. Och det är vad den här så kallade katastrofen, den här militära operationen handlar om. Som jag har tvingats förstå så tror jag nu då att min pappa är någon form av soldat. Eller var en form av soldat. En underrättelsesoldat. Som underrättelsesoldat ingår du i en spaningsgrupp. Gruppens uppgift är att hämta in information om motståndaren genom spaning. Och då antar jag att min pappa var då en marinspanare, en marinunderrättelsesoldat på något sätt. Samtidigt som han var det så var han ju min pappa, men han var hemlig som underrättelsesoldat. Det fick han inte berätta om, så det visste vi inte att han var, utan han var ju lotsplatschef officiellt så att säga. Vad har man då för jobb om man är en underrättelsesoldat? Den främsta uppgiften som underrättelsesoldat är att ta reda på information om motståndaren. Din grupp tar sig till fots eller med transport.
alltså på sjön kanske, till det område ni ska verka inom. Ni spanar dolt från en punkt eller under förflyttningen. Informationen ni inhämtar ligger till grund för beslut högre upp. Du och din grupp kan lösa uppgifter bakom fiendens linjer. Det kan exempelvis vara att frita personen som har tagits till gisslan, slå ut broar eller andra viktiga samhällsfunktioner. Din tjänst är då detsamma som för en jägarsoldat. Dina kunskaper och färdigheter ska kunna användas för internationella fredsbevarande insatser. När du inte övar dig i din befattning jobbar du med vanliga soldatuppgifter, exempelvis vård av dina personliga utrustning och fysisk träning. Det är ju konstigt om man ska användas för internationella fredsbevarande insatser. Hur kommer det då sig att Försvarsmakten använder sig av internationella krigsbevarande insatser? Hur kommer det sig att svenska Försvarsmakten utövar krig mot sin egen befolkning genom att hitta på konspirationer och lura sina medborgare? Jag har ju blivit lurad i 30 år att min pappa dog, fast han dog ju aldrig. Varför sitter Försvarsmakten och gör sånt här skit mot sin egen befolkning? Att utföra brott mot mänskligheten, det vill säga brott lydande under krigslagarna, det vill säga i det här fallet då aggressionsbrott, det är ju ingenting som svenska Försvarsmakten ska pyssla med. Det är ju sånt som svenska krigsmakten pysslar med. Och hur kommer det sig att svenska Försvarsmakten kallar sig för en försvarsmakt när de egentligen är en krigsmakt? Tidigare var de en krigsmakt, men det lät ju lite illa. Så då döpte man om sig till försvarsmakt. Fast fortfarande än idag så pysslar man alltså med krigsmakt. Man vill ha krig för att tjäna pengar. Och det är ju det som är själva anledningen. Och Estonia, den här psykologiska operationen vad gäller Estonia, handlar alltså om ett aggressionsbrott. Ett brott lydande under Romstadgan. Som ni vet så har ju Försvarsmakten otroligt många organisationsenheter. I stort sett lika många som svenska statsförvaltningen har myndigheter eller institutioner som jag kallar det. Och jag har ju trott att min pappa arbetade för MUST, militära underrättelsetjänsten. Men då kan vi se på Försvarsmaktens egen hemsida om underrättelse. Underrättelse handlar om att hämta och bearbeta information. Arbetsområdet bedrivs nationellt och internationellt i både freds- och krigstid. Information om nationer, personer, organisationer och områden används till beslutsunderlag i syfte att utreda och motverka hot. Det är mycket märkligt att Försvarsmakten i sig hittar på hoten, det vill säga aggressionsbrotten. Hur kan det komma sig? Då är man ju inte försvarsmakt, då är man ju en krigsmakt. Och så läser vi den här lilla rutan här nere. Bedrivs på alla förband. Underrättelse och säkerhetstjänsten undersöker vad motståndaren har för avsikter, men även hur omvärlden utvecklas och förändras. På alla förband och staber finns det personal som arbetar med underrättelse och säkerhetstjänst, både i Sverige och utomlands. Genom rådgivning, utbildning och kontroller säkerställer de att eventuella hotbilder uppfattas rätt. Ja, man kan ju fråga, vilken menar att de uppfattas rätt? Är det då Försvarsmakten eller är det krigsmakten? Och här kan ni då se att vi måste förstå att den här som kallas då för staten inom staten, den som Donald Trump kallar för den djupa staten, det vill säga underrättelse- och säkerhetstjänst, den är otroligt omfattande i hela världen, inom alla stater. Alla stater har så att säga staten inom staten, och det är då underrättelse- och säkerhetstjänsten som sköter staten, fast de har då olika, vad ska vi kalla det, nickedockor eller skådespelare.
som visas upp för underrättelse och säkerhetstjänsten, den är hemlig. Den verkar utan att synas. Och då använder man sig av andra individer som får synas. Till exempel Wallenberg och kungen och generaldirektörerna, överbefälhavarna. De ser vi, men den här underrättelse- och säkerhetstjänsten, det vill säga bland annat min pappa, den är hemlig, den vet vi inte om. Och när det har gått så långt att jag som dotter inte ens ser det på min egen pappa, då kan man ju förstå hur hemlig den är. Jag förstår idag då att min pappa arbetade med underrättelse- och säkerhetstjänst på förbandet eller staben då, på en stab som kallas för marinstaben. Och det är en högre ledningsstab inom svenska marinen som verkat sedan den 1 januari 2019. Och då ska vi se historien med marinstaben som min pappa verkade under utan att synas. Han syndes inte ens för mig. Den 30 juni 1994 upplöstes och upphörde den gamla marinstaben som stab och myndighet. I det stället bildades den 1 juli 1994 marinledningen ingående i det nybildade högkvarteret. Tänka sig. Så då kan man tänka sig då att min pappa någon gång kanske juni, juli, augusti fick en ny kvalificerad identitet, skyddsidentitet. För då upphörde ju hans gamla marinstab. Men nu är då staben tillbaks igen här på något sätt då. Den 20 december beslutade 2018. Den 20 december 2018 beslutade regeringen att inrätta marinstaben som en egen organisationsenhet igen. Och den här gången hamnar den på Muskö örlogsbas i Haninge garnison. Tänka sig vad märkligt. Den försvann i 30 år, i 28 år och sen kom den tillbaks igen. Och nu har vi en marinchef som heter Eva Skog Hasslum. Och vad är då en marinchef? Marinchefen, förkortat MC. Tidigare chefen för marinen, CM. Ja, det här är ju så jäkla roligt alltså. Är i Sverige den flaggman som är högsta chef för försvarsgrenen marinen. Befattningen marinchef infördes 1937 och i nuvarande form 2014. Under alla de år som befattningen funnits har alla innehavare av befattningen kommit från flottan. Inga från kustartilleriet eller amfibiekåren. I den ursprungliga form infördes befattningen marinchef 1937 för att avskaffas den 30 juni 1994 strax innan den psykologiska operationen Estonia inträffades. Då ledningen för Sveriges försvarsmakt omorganiserades den 1 juli 1994. Ja, tänka sig hur det kan vara. Och nuvarande marinchef är alltså Eva Skog Hasslum. Hon är konteramiral. Och hon är direkt underställd överbefälhavaren. Och överbefälhavaren är direkt underställd regeringen. Och regeringen är direkt underställd, vad heter de nu då? Underrätts- och säkerhetstjänst. Tänk vad märkligt hur allting hör ihop. Märkligt är ju även detta lilla mail som jag fick från info@mil.se. En ny adress från högkvarteret. Här skriver högkvarteret då, eller Försvarsmaktens kommunikationsavdelning är det som pratar med mig nu. Ingen namn där heller, för de är ju hemliga. Försvarsmakten. Då står det så här, det här fick jag den 4 juni 2024. Ditt brev kommer inte att föranleda någon åtgärd. Ja, jag kan börja från början. Hej, Försvarsmakten har tagit emot ditt brev daterat den 3 juni 2024. Försvarsmaktens utlämningsärende FM 2024-15047.
ditt brev kommer inte föranleda någon åtgärd från Försvarsmakten. Sida. Marinchefen Eva Skog Hasslum, hon kommer inte kontakta mig. Vänligen, med vänlig hälsning, Försvarsmaktens kommunikationsavdelning. Men vad märkligt. Det kommer inte föranleda någon åtgärd. Och Eva, hon kommer inte ringa till mig. Kan det hända att vi kommer träffas i en tribunal, Eva och jag? Kan det hända att åtgärden redan är åtgärdad? Vem vet? Det återstår att se. När min pappa arbetade som underrättelsesoldat åt marinstaben så hade han en chef som hette Dick Börjesson. Dick Roland Börjesson, född 1938 i Strömstads församling, Göteborg och Bohuslän, är en svensk pensionerad sjöofficer och viceamiral i marinen. Tänka sig vad märkligt. Min pappa kommer också från Göteborg och Bohuslän. Och det var också där jag och min make var för några veckor sedan och letade efter min döda pappa. Biografi. Börjesson tog examen vid Kungliga Sjökrigsskolan och blev fänrik i marinen 1961. Han befordrades till löjtnant 1963, till örlogskapten 1972, till kommendörkapten 1975, kommendörkapten MST 1981, kommendör 1983, kommendör av första graden 1987, konteramiral 1989 och viceamiral 1990. Börjesson var chef för sjätte minröjningsavdelningen mellan 82 och 83. Mellan 83 och 86 var han sektionschef i marinstaben MS. 87 till 89 var han sektionschef för vid försvarsstaben. Åren 1990 till 1994 i samband med den psykologiska operationen på Östersjön så var Dickan Sveriges marinchef CM. Chef för marinen alltså. Jag ringde Dick. För jag varit lite sur att jag inte fick prata med Eva. Då tänker jag ringer Dick. Som var chef för min pappa. År 1994. När min pappas personnummer och namn omkom. I en psykologisk operation. Dick minns ingenting. Han kommer inte ihåg. Och han kommer ihåg. Han kommer inte ihåg, men det han kommer ihåg det är att han kan inte berätta någonting för mig. Han kunde inte berätta vad min pappa fick för ny skyddad skyddsidentitet. Men han trodde att det var marinstaben som hade gett honom den. Han trodde att Eva Hasslum visste kanske. Vad min pappa fick för ny identitet. Men han som var chef över min pappa 1994. Han kunde inte säga någonting. Visst är det märkligt. Försvarsmakten la ut det här den 29 mars 2023. Under 2 dagar har svenska marinen varit värdnation. För en årligen återkommande Baltic Commanders Conference BCC. Där den högsta marinledningen från 9 Östersjöns nationer samt NATO möts. Ser ni förresten att jag har min lilla pin här? Amerikanska och svenska flaggan. Fortsätter jag med Försvarsmaktens sida här. I år var det Sveriges tur att vara värdnation för den årliga konferensen som initieras av Tyskland 2015. Marinchefer och marinförvaltare från 9 länder runt Östersjön genomförde seminarier och möten på Muskö örlogsbas. Som nu då är den nya marinstaben som har vaknat till liv igen efter 28 år. Konferensen är viktig för att skapa bättre tillit och förståelse för varandra, vilket bidrar till stabilitet och säkerhet i vårt närområde. Nytt för i år var att även respektive marinförvaltare deltog, vilket visar betydelsen av specialistofficerarens roll som rådgivare och delar respektive marinledning.
Med på konferensen var deltagare från Tyskland, Danmark, Finland, Estland, Litauen, Lettland, Norge, Polen, Sverige och Markom, NATOs maritima ledning. Märkligt är att Ryssland inte är med. Är det inte Ryssland som har den största landsytan mot Östersjön? Det var ju märkligt. Varför inte Ryssland med? Det borde ju vara väldigt stor vikt att de var med på de här konferenserna. Markom. Hur ofta pratar man det på statlig media? Eller alternativ statlig media? Då ska vi se. Maritime Command, Markom, är den centrala ledningen för alla NATOs sjöfartsstyrkor och befälhavaren Markom är alliansens främsta maritima rådgivare. När den leds av Supreme Alien Commander Europe, Sakeur, utgör den kärnan av det högkvarter som ansvarar för genomförandet av maritima operationer, till exempel maritima psykologiska operationer. Kommandot är baserat på Northwoods högkvarter i Eastbury, Hertfordshire, eller vad man nu säger. Och så står det lite mer om det här då, och de har också en fin flagga eller vad de har där då. Och typ då är kommando på taktisk nivå, kanske på psykologisk nivå. Kommando och kontroll av sjöstyrkorna. Ja, Men rollen då, Markom skapades genom Nordatlantiska rådet för att säkerställa interoperabiliteten för NATOs maritima styrkor. Och placeras direkt under den högsta allierade befälhavaren Europa för att vara den ledande rösten i maritima frågor om alliansen. Då det är ansvarigt för att planera och genomföra alla NATOs maritima operationer. Och då kan man ju tänka sig att den här psykologiska operationen som kallas för Estonia-katastrofen i Sverige kanske då genomfördes genom NATOs maritima operationer. Och då tänker jag så här att i och med att den här psykologiska operationen aldrig hände så går ju inte den att utreda i domstol. För det är ju bara en teater, en konspiration. Och när jag då polisanmäler och stämmer svenska staten för mörkläggningen av den här konspirationen, det är där abolitionen kommer in i bilden. Så att jag tror att det var Stefan Löfven som beslutade om abolition. Och då handlar det alltså om det jag har stämt staten för, mörkläggningen. Inte, jag har aldrig stämt staten för den psykologiska operationen. För den har jag ju inte ens vetat att den var. Men nu vet jag ju att det är en konspiration. Och det handlar då framförallt om min pappa. Den här konspirationen om att min pappa dog. Så där ser man då abolitionen, hur den kommer in i bilden. Den har inte med den psykologiska operationen att göra utan om mörkläggningen. Så fortsätter vi titta vidare om det här Sakeur, det låter ju franskt, men Supreme Allied Commander Europe, Sakeur, är NATOs högsta operativa militära befälhavare över de allierade styrkorna i Europa. Allied Command Operations, ACO. Sakeur är ansvarig inför NATOs militärkommitté och har sitt högkvarter SHAPE placerat utanför Mons i Belgien. Befattningen Sakeur infördes 1951 och den innehas alltid av en officer från någon av USA:s väpnade styrkor. Den som innehar posten som Sakeur är också samtidigt i en separat roll befälhavare för United States European Command. Så här tänker jag nu att det är väl den här snubben då som är befälhavare idag över Sverige. Eftersom vi är kontrollerade av både USA och NATO. Och då står lite mer här om Sakeur, vad de pysslar med. Jag har ju tidigare tantgissat på att det var
Donald Trump som var överbefälhavare eller commander in chief över Sverige nu. Men nu tantgissar jag på ny snubbe. Christopher Guy Cavoli tror jag är commander in chief över Sverige och i hela Europa, alltså hela NATO. Hela NATO är han ju commander in chief över, och eftersom vi numera är med i NATO och kontrollerar av USA, så tror jag då att det är han som är Sveriges commander in chief idag. Och här har vi då Christopher G. Cavoli. Han är general i USAs armé som tjänstgör som befälhavare för United States European Command sedan den 1 juli 2022. Och Supreme Allied Commander Europe sedan den 4 juli 2022. Han tjänstgjorde tidigare som befälhavande general för United States Army Europa och Afrika från oktober 2020 till juni 2022. Och innan dess som befälhavare general för United States Army Europa från januari 2018 till september 2020. Och ja, han håller på här då. Han är född i Västtyskland och troheten gäller Förenta Staterna. Han arbetar då inom USAs armé. Han gick i tjänst 1987 och är fortfarande då befälhavare över den här United States Army Europa och Afrika. Nej, Afrika var bara till juni 22. Nu är han alltså United States European Command. Befälhavare. Alltså över amerikanska, europeiska skyddrutten. Det är ju konstigt att man har en befälhavare från Amerika i Europa. Vi borde ju haft en europeisk befälhavare. Men nu är ju NATO störst. Nu är väl USA störst i NATO, antar jag. Men kommando. USAs europeiska kommando, allierades högsta befälhavare i Europa, Förenta Staternas armé i Europa och Afrika, 25:e infanteridivisionen, 7:e arméns gemensamma multinationella träningskommando, 3:e brigaden, 1:a pansardivisionen, 1:a bataljonen, 32:a infanteriregementet. Och här läser här nere kommandot för US Army Europe. Han tog över befälet för United States Army Europe vid en ceremoni den 18 januari 2018 efter att ha bekräftats av senaten för befordran till generallöjtnant den 20 december 2017. Den 1 juli 2020 nominerades och bekräftades Cavoli av senaten den 30 september 2020 för utnämning till rang av general och uppdrag som befälhavande general för United States Army Europa och Afrika genom att kombinera de ursprungligen separata armébefaller. Och där förstod jag inte vad det stod då. Men Defender Europa 21, en av de största NATO-ledda militärövningarna i Europa på decennier av USA-armén, började i mitten av mars 2021 och varade till juni 2021. Den inkluderade nästan samtliga operationer över mer än 30 övningsområden i Estland, Bulgarien, Rumänien, Kosovo och andra länder. Cavoli sa att medan vi noga övervakar covid-situationen har vi bevisat att vi har förmågan att träna säkert trots pandemin. Sakeur. I maj 2022 godkändes hans nominering för att efterträda general Todd Walters som befälhavare för United States European Command och Supreme Allied Commander Europa av senaten. Han övertog befälet den 4 juli 2022. NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg passade på att kommentera sin helt nya familj av NATOs försvarsplaner som hade godkänts vid 2022 NATOs toppmöte i Madrid. Och Jens sa,
Du var helt enkelt rätt ledare på rätt post vid rätt tidpunkt. Stollenberg kanske inte är så stollig som jag har trott. Han kanske är något helt annat. Han sa, du var helt enkelt rätt ledare på rätt post vid rätt tidpunkt. Heja Cavoli, säger jag. Och det känns ju skönt att förstå att det inte är Donald Trump som är överbefälhavare även i Europa. För jag tror han har fullt upp hemma i sitt eget USA. Så här har vi då en annan general, eller vad heter det nu då? Commander in Chief, överbefälhavare. Och då är det den här mannen då som då heter Christopher G. Cavoli. Och då är det ju tur att, tänk att jag inte vet vilket, att jag sitter här med min lilla flagga. Så att han känner att jag stöttar honom. Och att jag längtar efter att få komma upp i en tribunal. Och få föra min talan för, som målsägande för min pappa. Min mänskliga pappa, oavsett vad han fick för namn. Efter att svenska staten låtsades att han hade dött. Tack för att ni tittade idag. Vi hörs vidare. Hej då!